Jajamensan, och jag är redo att ringa och överraska vinnare i Trollhättan där det spelas in massor med film, så det kallas även för Trollywood. Hej Anette! Hej! Hur är läget? Jo, det var bra. Ja, du är ju med i Postkodlotteriet, Anette. Ja, det är jag. Du har 4 lotter. Ja. Yeah. Och på varje lott så vinner man idag 100 000 kronor. Hur mycket har du då vunnit? 400 000. Det stämmer. Tack. Stort grattis. Tack. Hej, hej. Nu ska jag ta och ringa och överraska paret Anna och Henrik som befinner sig på olika arbetsplatser. Hallå där, Anna. Är du infödd Trollhättanbo? Ja, i Vänersborg, men det är grannstaden. Du tycker det är samma sak? Det är samma. Och om du skulle drömma då lite grann om det nu, så att du skulle vinna, vad skulle du vilja göra då? Ja, vi var i Australien innan barnen föddes och dit vill vi tillbaka, så vi håller på att spara ihop till en lång resa dit. Anna, du har ju 3 lotter i Postkodlotteriet. Och på de 3 lotterna så vinner du idag 300 000 kronor. Du skojar! Tack så jättemycket! Vad roligt! Och vet du vad? Jag ska faktiskt ringa till din sambo alldeles strax. Ja. Stort grattis, Anna. Hej då. Hej då. Hallå där, Henrik. Hallå, hallå. Hejsan. Jag har ju precis pratat med din sambo Anna. Hon är på väldigt bra humör, kan jag berätta för dig. Ja, jag hoppas att hon är det. Vad var det som gjorde att du valde att gå med i Postkodlotteriet? Det går ju till bra ändamål och så har man trots allt en liten chans att vinna någonting. Och på dina 3 lotter så vinner du idag 300 000 kronor. Ja, det är helt orimligt. Jag är mållös. Grattis och hoppas att ni får en underbar resa. Tack så hjärtligt. Ha det så bra. Detsamma. Fredagschansen är inte slut än för våra vinnare i Trollhättan. Så medan jag fortsätter att ringa några fler av våra 22 vinnare där, så lämnar jag över tillbaka till dig igen, Rickard.